så är du välkommen hit. Den här kanske bättre. Tack så mycket. Det är bra att det blir någon kanske bättre, något bättre balans i den här informationsflödet som har varit. Det kommer inte bli balans, det förstår ju alla här. Men det är bra att få den här möjligheten ändå att säga lite liten annan bild av vad som vi har hört hittills i den här frågan. Och jag skulle då vilja börja helt enkelt med att om Stockholm City så har det ju alltid varit, som alla vet, den mest föränderliga stadsdelen i vår stad av naturliga skäl. Och City och även Stockholm i övrigt kommer fortsätta vara i ständig förändring. De som tror annat har fel, menar jag. Satsningar på transportinfrastruktur kommer att påverka framtiden, liksom fortsatt fastighetsutveckling. Mer miljövänliga transportsätt, fler som kan arbeta på mindre ytor i våra kontor, fler mötesplatser, attraktioner och människor som rör sig i alla delar av city. Bort med skumma platser, onödiga parkeringar eller trafik. Eller baksidor där inga människor vill vara. Som platsen vid Blasieholmen. Mer människor som vill röra sig i hela city får vi en behaglig stad som gör Stockholm mer attraktivt jämfört med andra huvudstadsregioner i världen. I det program för city som fullmäktige nyligen beslutade om passar ett Nobelcenter på Blasieholmen utmärkt in faktiskt. Alla partier, när det här beslutet togs om Nobelcenter, när den detaljplanen togs, så var alla partier utom ett för den här platsen. Det, så var det. Gå tillbaka till protokoll får du se. Och texter. Alla partier var för den här platsen utom ett. Men olika uppfattningar fanns som bekant om det vinnande förslaget som tog fram en internationell arkitekttävling. Och några av världens, liksom även av Sveriges främsta arkitekter, var inblandade i valet av byggnaden. Och att, som vi hörde tidigare, att Stockholms stad också sparat den här tomten för en attraktiv publik verksamhet är också viktigt att påminna om. Runt om i den här världen ser man på avund på Nobelinstitutionen och möjligheten att skapa en central plats för vetenskap, humaniora, kvalitet och framtidstro i Nobels namn. Ja, man bygger ut Nobel här, hoppas att alla noterar det. Internationellt skakar man på huvudet åt jantelagen som är så lätt att ta till för många svenskar. Och titta er omkring, jag tror att det också i jantelagen gäller för fler äldre än för yngre. De här huvudstäderna skulle utan undantag gärna ta över Nobelprojektet. Och med glädje uppföra en sån märkesbyggnad på en central plats i sin stad. I Stockholms stad bygger vi som aldrig förr. Vi har fördubblat antalet nya bostadsprojekt med nya lägenheter, fler hyresrätter än bostadsrätter. Vi har många spår och vägprojekt för att möta den växande befolkningen. Regionen växer nästan med 40 000 personer per år. Och i Stockholm... Ska jag prata färdigt eller vill vi inte höra det? Nej, det ser jag. I Stockholms stad har vi minst 500 projekt har vi minst som pågår i Stockholm. Och där hushåll blir påverkade av nya bostäder, skolbyggnationer, cykelbanor och allt det kan höra. Och i varje, nästan i varje av dessa projekt har vi faktiskt, hör och häpna, en Björn Tarras Wahlberg som protesterar högt och säger bygg inte här. Han skriver protestlistor och utser ett nytt röster. Så att, vill du höra? Eller vill du höra? Det är ingen utbild. Hör ni, mina vänner? Ett ögonblick nu. Vi måste lyssna vad vi inte bara har att säga. Vi måste få avsluta det här. Håll dig till ämnet! Ja, det ska jag göra. Jag håller självklart inte till ämnet. Och många säger naturligtvis att man inte vill se. Men turister, skolklasser i länet, vetenskapsmän från hela världen kommer lätt att kunna ta sig till det här centret. Tunnelbaneuppgången kommer att vara 300 meter, jag upprepar 300 meter, från centret.
buss, och jag var inne förut, buss och biltrafik kommer att begränsas i omfattning, men tillgängligheten kommer faktiskt vara acceptabel. Jämför gärna med hur det ser ut för turistbussar i Amsterdam eller gamla italienska städer. Här kommer vi ta bort parkeringar och göra det mer tillgängligt än faktiskt jämfört med många andra turiststäder. Kritiken mot, som vi har här förut, att det skulle vara ett hot mot sjötrafiken, tycker jag är helt fullständigt obegripligt. Vi hörde Strömmas vd framföra detta, och nu kommer jag med lite kritik, så borde jag. Och det är ett bolag faktiskt som genom åren har gjort allt, tycker jag, för att slippa konkurrens. Och så för en år sedan också med politiska kontakter nästan helt lyckades lägga ner Vaxholmsbolaget. Omkring 600 000 besökare till Nobelcenter årligen innebär att den kajplats som kommer att läggas in vid centret kommer att bli en av Stockholms mest attraktiva kajer. Alla kommer också se till att den här lokala sjötrafiken kommer bli omfattande. Det viktigaste med ett nytt Nobelcenter är, trots föregående talares uttalande, tycker jag, innehållet i verksamheten. Och Nobelcenter kommer innebära ett starkt nationellt uttryck för historia, vetenskap och konst. Och i dessa tider är det särskilt viktigt, när föraktet för fakta och vetenskap är större än på mycket länge. Men jag hoppas att det inte gäller yttrandefriheten. Vi ser alltså högerextrema grupper ta avstånd från fakta och vetenskap och lita mest på egna informationskanaler. Idag, har ni läst tidningen idag? Idag kom nya uppgifter om datoriserade botar, sprider extremistpropaganda. Fascistiska grupper, sverigedemokrater och andra nationalister sprider hat och rädsla. Jag tror att alla som är historiskt kunniga här, det är säkert stycken, alla som är historiskt kunniga vet att det är det enklaste sättet att mobilisera människor, samtidigt som det är det farligaste sättet. Nobelcenter i centrala Stockholm kommer att bidra till att motverka detta och istället öka intresset för fakta, vetenskap och forskning. Med skolprogram, föreläsningsverksamhet av Nobelpristagare, utställningar, museum, så är ett Nobelcenter på Blasholm en stor tillgång för Stockholm och kommer att möta ett stort gensvar från den internationella vetenskapsvärlden. De flesta stockholmare kommer att bli stolta över det, är klart. Och det gäller inte minst unga stockholmare. Tack så mycket. Nu måste ställa några frågor. Vi har hört vad du har sagt. Jag ska behöva ställa några enkla frågor. Låt mig börja med det enklaste. Ni säger att det ska bli 600 000 som ska besöka det här stället per år. Det låter ju väldigt högt, och det tror vi inte på, för det blir en dubbelt så mycket som besöker museet idag. Då är frågan, hur klarar man 30 bussar varje dag som ska komma och lämna folk där och komma tillbaka? Det blir 60 bussar varje dag. Det anser då Fastighetsverket ett stort problem, och det anser de berörda i Nationalmuseum också, eftersom inte det finns någon parkering för bussarna. Det är en trivial fråga där, men det är ytterst väsentlig, va? Praktisk fråga. För att då har jag sett, som rör mig här i kretsen, att de parkerar de här uppe på gångstigen, för de vet inte vad de ska göra av sig. Och de inte vet det, så kör de runt i stan, och då kommer hela city att blockeras. Och det är ju en icke-politisk fråga, utan en praktisk fråga. Innan jag svarar på själva bussfrågan ska jag vilja återupprepa då lösningen kring platsen. Och vi ser här borta att, som jag sa, om oavsett om det är 600 000 eller 500 000 eller 800 000, så kommer väldigt många kommer att använda båt i stora grupper särskilt. Absolut.
Sen är det självklart så att det blir begränsningar. Jag jämför med europeiska städer som har betydligt större problem än på den här platsen. Och då kommer naturligtvis olika slottider. Det finns alltså logistik som har något som måste följa för de här fordonen. Med lossning av, och hämtning av passagerare självklart också. Men det är inte bussarna som kommer dominera. Självklart inte, utan det blir andra transportsätt. 300 meter till tunnelbanan är fantastiskt bra. Det är ju väldigt roligt det du säger, men faktum är det att de här stora kryssningsfartygen som kommer hit, de ligger här i 4 timmar alltså. Och då står bussarna och väntar på folket och så kör de runt och Stockholm och tillbaka ut igen. Det är de som kommer att ta jättemycket. Ett fartyg av 4000 personer som ska slussas runt här. Att åka båt är otänkbart. Det kan inte ske, det fungerar inte. Och det här borde ni ha utrett, och det gjorde ni inte när ni godkände det här förslaget. Det är jättekonstigt. Du vet... Jag kan berätta för att alla de här kryssningsfartygen, nu är det faktiskt färgerna som dominerar, men de här kryssningsfartygen reser runt på många platser, och det är väldigt vanligt att använda båttransporter. Och är det någonting som alla politiker faktiskt, ska jag säga, arbetar hårt för, det är att öka den lokala sjötrafiken. Och det är därför lite bedrövligt och tragiskt att höra Strömma inte tala för sin egen sak. Här kan vi få fantastiskt omfattande verksamhet, och vi kommer lova att varenda politiskt parti kommer jobba för att sjötrafiken kommer bli väldigt stor på den här populära platsen. Får jag ställa en fråga som är demokratisk och passar dig? Det här förslaget som ni har väckt, det har ju rönt ett osedvanligt stort motstånd, vilket är ovanligt i svensk historia. Samtliga 40 remissinstanser, kommunala och statliga institutioner, alla sa nej till det. Och då frågar man sig, hur i hela fridens namn kan man ändå köra det här vidare, va? Utan att ens blinka åt det hela. Och det är väldigt överraskande. Ja, jag nämnde tidigare de här 500 projekten, och det är väldigt många också de som remissinstanser, som ofta uttalar sig med ett smalt intresseområde, har kritiska synpunkter. Det är absolut väldigt vanligt, ska jag säga. Det är politikens uppgift här och demokratins ansvar att göra avvägningar, och det här projektet är sannoligen av nationellt intresse. Jag vill bara säga att Statens fastighetsverk är en av de viktigaste spelarna. De har ansvar för Nationalmuseum, va? Och de avstyrkte det här och överklagade det. Riksantikvarieämbetet också avstyrkte det här. Och alla de andra 38. Det är ju osedvanligt mycket. Men om inte ni har läst de här innehållet till dem, då kan ni ju naturligtvis ha vilka åsikter som helst. Och där har ni vårt största problem. De är inte pålästa alltså, de här herrarna. Det är det. Men det är inte så. För då måste ni gå till svaromål. Ni måste gå i svaromål på de praktiska frågorna. Sen kan man ju ha en åsikt om vad man vill, om det är vackert eller inte. Får jag också säga till dig, min vän. Jag har haft ett internationellt jobb och byggt upp en stor organisation i hela världen. Jag har rest runt med 60 delföreningar i 60 länder. Och jag har försökt hitta en stad som är vackrare än den här. Och jag har inte funnit den. Stockholm tillhör det. Och därför så måste vi vara så viktiga, försiktiga med att inte förstöra där. För de utlänningar som kommer hit, de kommer ju hit för att se lådbyggen. De har man ju överallt i världen. Jag vet att du har ett stort engagemang på många områden. Jag vet också att du har ett stort engagemang och har lyckats stoppa det mesta bidraget i alla fall till att stoppa bostadsbyggande på Lidingö. Men jag skulle säga, när det gäller juridiken, så är det så här att ni kommer att se, eller det är ingen idé att ha någon detaljerad diskussion om detta, därför att det kommer naturligtvis ett yttrande. Då kommer man förstå de juridiska omständigheterna betydligt bättre. Det tror jag kommer att vara nyttig läsning för väldigt många sen. Ja, då så. Tack så mycket för att du kom. Tack så mycket.